Nu ska vi presentera Dafos nödljusarmatur Linus LI. Linus är en ljusstark och mångsidig armatur i mycket tålig konstruktion. Den är lämplig för alla typer av installationer och passar även i fuktiga och dammiga miljöer. Linus är en komplett armatur som fungerar både som led och nödljus. Den är försedd med 20 stycken LED-dioder, vilket ger hög lyseffekt, lång livslängd på ljuskällan och låg strömförbrukning. Läsavståndet är 22 meter. Linus finns i enkel och dubbelsidigt utförande och kan monteras både på väggar och i tak. Samtliga typer av piktogram medföljer leveransen. Armaturen utför regelbundna självtester. Ljuskälla, batteri och elektronik testas automatiskt och fel indikeras med en lysdiod. Vid kontroll behöver armaturen därför aldrig kopplas ifrån ordinarie strömmatning, vilket underlättar såväl underhåll som SPA-arbete. Som tillbehör finns piktogramsats för rullstol, huv för dubbelsidig visning samt en frostskyddad modell för utomhusbruk. Linus är även förberedd för digital uppkoppling via Dafos nya IoT-system Connection. Det ger en konstant övervakning av ditt brandskydd. Vill du ha mer information om Linus så hittar du på vår hemsida dafo.se.